Hej och välkommen. Nu tänkte vi visa vad en skärningspunkt är. Ja. Och det är när två linjer korsar varandra. I en punkt. Som kallas skärningspunkten. Där. Den markeras med en bokstav. I det här fallet B. Och båda linjerna har en bokstav. I det här fallet M och N. Och de här kan bilda vinklar. Här ser ni olika sorts vinklar. Både spetsiga och trubbiga. Så om vi repeterar. Linjer markeras med en bokstav. Korsar varandra i en skärningspunkt och bildar vinklar. Skärningspunkten markeras med en bokstav. Tack och adjö!